hoppas att ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint. Idag är det dags för en ny sminkvideo. Och jag har gjort den här looken som ni ser. Väldigt så här glittrig och nice look om ni frågar mig. Jag älskar ju glitter. Jag är en glitter hoarder. Så att ja, om ni vill se det så är det bara att fortsätta kolla. Vi börjar med att klippa bak håret så vi får det ur vägen. Jag tänkte att vi tar och börjar med ögonen eftersom vi kommer att jobba med glitter idag. Så jag använder en ögonskuggsprimer som ser ut så här. Sen sätter jag primern med min Fit Me Maybelline Powder. Som transition shade kommer vi gå in med färgen Mask i min globlinje och applicera den med en stor fluffig borste. Efter det kommer vi gå in med färgen Amber i samma Desert Dusk palett från Huda Beauty. Och applicera den i yttre V:et för att mörka upp lite grann. För att mörka upp ännu lite mer kommer vi använda färgen Ode i paletten och lägga i yttre V:et också. Sen tar jag bara en stor fluffig borste från Real Techniques och blandar ut färgerna. Till glitterprimer kommer jag använda den här ifrån NYX som jag tycker är skitbra verkligen och lägga på hela mitt lock. Nu kommer vi gå in med den här paletten från Julie. Och det är deras Balm.com glitterpalett. Och den ser ut så här inuti. Den är helt fantastisk. Ni har säkert redan sett den om ni följer mig på Instagram. Där har jag visat upp den här. Men jag älskar den här paletten. Och vi kommer gå in med den här rosa-aktiga glitterfärgen. Och applicera på hela locket. Till eyeliner kommer jag gå in med Curvitude Eyeliner från Maybelline. Nu slänger jag bara snabbt på ett par fransar och de jag använder ser ut så här och kommer från Ardell, deras Wispies. Så vi går tillbaka till ögonen lite senare. Nu är det dags för ansiktet. Och det jag börjar med är en primer. Och den jag kommer använda ser ut så här. Kommer från Max Factor. Och den här hjälper verkligen till för att hålla sminket hela kvällen. Så jag tycker verkligen om den här primern jättemycket. Och det är en väldigt bra budgetvariant. Så den slänger jag på i hela ansiktet. Sen kommer vi ta och color-correcta lite grann. Sen kommer vi ta och color-correcta lite grann. Och den paletten jag använder för det är den här från Wet n Wild. Så jag börjar med den gröna på mina finnar. Och sen går jag över med den här lite mer beige färgen över. För att täcka det så mycket som möjligt. Till foundation kommer jag använda den här ifrån NYX, deras Total Control Drop Foundation. Och den passar mig nu när jag är så ljus, för jag har den i färgen Light Clear. Den ska skakas ordentligt innan.
Till concealer kommer jag använda den här ifrån LA Girl, deras Pro Concealer. Och lägga den under ögonen, på näsan, min T-zon liksom. Och så blandar jag ut det med min svamp som jag gjorde med foundationen också. För att baka under ögonen och näsan kommer jag använda mitt RCMA No Color Powder. Så jag häller ut det lite i ett lock och så trycker jag fast det med svampen under ögonen och näsan. Sen tar jag bara en stor fluffig borste och resten av pudret som jag har kvar i locket, det är transparenta. Och trycker över hela mitt ansikte för att sätta resten av basen. Vidare till bryn, och det jag använder för att fylla i mina bryn idag är en Dick Brow Pomade från Anastasia Beverly Hills i färgen Dark Brown. Så när brynen är ifyllda så hoppar vi vidare till bronzer. Och den paletten jag kommer använda idag ser ut så här. Ingen skräll, kommer från NYX. Och jag blandar de här två färgerna för att bronsa upp mitt ansikte. För att contoura så använder jag endast den andra färgen här som jag använder med att blanda ut till min bronzerfärg här. Men jag använder bara den och applicerar under mina kindben. Till blush kommer jag använda en palett som ser ut så här från Makeup Revolution. Och jag kommer då ta den här färgen. Nu är det dags att borsta bort det bakade under ögonen, och då tar jag bara en stor fluffig borste för att göra detta. Till highlight kommer det inte vara någon skräll heller. Jag kommer använda Ofra Cosmetics i färgen Rodeo Drive. Jag kommer också ta en liten platt pensel och ta highlighten i mina inre ögonvrån och under mina bryn som jag brukar göra. Vidare till under ögonen, och jag kommer ta färgen Amber under hela mina underfransar. Jag kommer också ta lite grann av färgen Oud och lägga precis i yttre V:et under mina fransar också. Sen slänger jag på lite mascara på mina underfransar också. Till läppar kommer jag ta ett liquid lipstick från NYX, deras lingerie, i färgen Honeymoon. Men inte min setting spray, och jag kommer använda ett från Makeup Revolution idag, och det är deras Oil Control Setting Spray. Och så där, hörni, det var slutresultatet. Det blev en extremt glittrig, rosa glittrig sminkning med långa vingar och en lite mörkare läpp. Jag tyckte det blev skitsnyggt ihop. Och ja, jag blev väldigt nöjd med den här looken. Så om ni tyckte om den här videon, glöm inte att trycka en tumme upp så jag vet det. Och prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon, så blir jag jätteglad. Men tills nästa gång får du ha det superbra. Puss och kram!